morgon så avgör Stockholm Marathon och vad passar inte bättre än att ha en liten morgonjogg med startfältets äldsta deltagare. Mm, 90-årige Knut Ångström. Är ni uppvärmda och klara? Caroline, säger vi som anropar er nu. Ja, jag börjar bli ganska varm i kroppen i alla fall. Men det spelar inte så stor roll, för det är inte jag som ska springa Stockholm Marathon imorgon. Du ska springa, Knut. Hur känner du så här dagen innan? Är det bra toppen. Känsla? Toppen. Ja, för jag försökte ju... Inte när kommer i mål imorgon. Nej, för jag försökte ju stretcha igång lite, men du sa att du är inte så mycket för att stretcha. Nej, det... Man börjar bli gammal, vet du. Ja, men du måste ju ändå värma upp lite, tänker jag. Men du sa att du brukar mer stå och titta på alla andra som stretchar. Jo, det är så. Hur kommer det sig då? Jo, men jag känner att röra sig lite grann så här, det är bra. Men de står ju och hoppar och svänger med armarna. Värmer upp och, lite? Och jag skulle bli ganska trött. Redan där. Ja. Men du, jag måste bara fråga. Jag har ju tagit på mig mitt sportigaste. För jag tänkte att det alltid lurar ju någon att tro att jag är en sportig person. Du får ju berätta om din fantastiska outfit. Är det här du ska springa i imorgon? Ja. Hur kommer det sig att du inte har vanliga träningskläder då? Jo, nej, faktum är att de blir faktiskt obehagliga när man blir svettig. Ja. Men när jag går in i duscharna och blir alldeles våt så kyler det bara, men det hänger inte på kroppen. Då är det skönare att ha vajerskjortan och hatten. Ja, hatten för att skydda sig mot solen. Ja, det är bra. Ja, ja. Men du, får tala om solen, Knut, om vi ska prata. Du är ju faktiskt 90 år. Ålder är ju bara en siffra. Men läkaren har ju gått ut och sagt att man kanske egentligen inte bör starta imorgon. Ja, det för att det ska bli så himla varmt. Hur tänker du? Jo, det förstår jag. För att de som går ut utan att ha något skydd för huvudet. För dem är det jättefarligt. Värmen, det farliga med värmen är att sätta sig i huvudet. Ja. Och då stannar ju hjärnan till slut. Men du tänker att du har hatten så den skyddar? Ja, inte tänker jag. Jag har prövat det. Det är jättebra. Ja. Men du, hur har du laddat så här nu dagen innan då? Är det mycket kolhydrater och pasta och sånt där? Eller? Det borde vara det, men jag har aldrig lyckats med. Ingenting? Nej. Men vad har du för tips då om det är någon som ska stå för första gången imorgon? För du har ju sprungit innan, eller hur? Ja. Är det 10:e året du ska springa imorgon? Ja, det är det. Och vad ska man tänka på så här dagen innan? Är det gå och lägga sig i tid eller ska man... äta massa gott idag så man mår bra imorgon. Jag har läst på det här, men jag kan ju inte minnas vad jag har läst direkt. För det stämmer i alla fall inte på mig. Nej, okej. Okay. Är man 90 så funkar man på ett annat sätt. Jag förstår det. Men du, det jag är lite nyfiken på här nu, det är ju vilket tempo det är som gäller imorgon. För jag sprang Vårhuset förra veckan och det är 5 kilometer. Då kan man ju springa lite snabbare, men 4,2 mil och kanske man inte kan börja ruscha. Nej, för min del är det ju högst 8 kilometer i timmen. Men ska vi börja då? Jag är lite nyfiken. Nu låtsas vi som att, okej, nu låtsas vi som att vi har 4,2 mil framför oss. Men det här är ju... Nej, men herregud. Det tar lite fort. Men gud, det här är ju jättesnabbt, Knut. Nej. Nu har vi ju ganska lång tid. Nej, det här är inte 8 ens. Är det här inte 8 ens? Nej, det är 7,5. Okej, och hur många kommer du ha som hejar på dig imorgon då? Ja, det är väl några stycken. Jag har ju många barn och många barnbarn. Jag kommer heja i alla fall. Men Jenny och Anders, jag tänkte jag jogga till studion så vi ses väl runt midsommar någon gång. Hej på er! Hej då! Åh, vad härligt. Jag blev så full i skratt. Knut, vilken hjälte, kommer att springa maraton i Hawaii-skjorta och cowboyhatt. Ja.